Jag känner att det är självklart att jag vill vara ensam första målvakt. För att jag vill spela alla matcher. Och så är det liksom. Men just nu så är det inte så. Det har jag accepterat. Och jag gör allt jag kan för att det ska bli så någon gång i framtiden. För att jag älskar att spela matcher. Och det är riktigt kul att spela med landslaget. Så jag gör allt jag kan för att få spela varje match. Och det fick hon nu senast i bortamötet med Italien. Förbundskapten Peter Gerhardsson lyfter en kombo som prestationerna på träningarna och hemma i klubblagen och motstånd som avgörande till hur valet mellan jämstarka Mosovic och Falk faller ut. Så det är mycket att bevisa och ovisshet att hantera för båda. Alltså det är klart det är frustrerande när jag inte får stå. Och det beror på lite vilken sinnesstämning jag är i. Det går lite i våg liksom. Så att det är klart att det är frustrerande ibland. Ibland blir det liksom motiverande att jag ska visa dem och lite så. Så att jag klarar av att hantera det och gör allt jag kan för att stå varmt. Besvikelsen var ju tydlig under VM när du inte fick den chansen, mer än en match då. Har den besvikelsen lagt sig? Hur hanterar du det idag? Alltså jag känner ju fortfarande att det var en besvikelse. Men jag känner inte att det är någonting som jag går runt och bär på nu. Utan det är liksom, det har varit och jag kan inte ändra det på något sätt. Utan jag kan bara påverka det jag har framför mig. Det här att du släpper in så otroligt få mål i allsvenskan. Jag tänker på din spelstil. Är det så att du anpassar den på något sätt efter dina spetskvaliteter? Är det liksom hemligheten till din framgång? Ja, jag tror det. Alltså det är inte som att jag gör massa tv-räddningar varje match. Liksom. Men jag spelar långt ut och jag gillar liksom att använda mitt positionsspel och mitt snack för att liksom, avstöra anfallen så tidigt som möjligt. Och det är något jag gillar min spelstil väldigt mycket. Jag gillar att vara liksom offensiv, aggressiv och snacka mycket. Så att, det funkar bra för mig. Ja, vem som står mot Schweiz, det återstår. Se.